Jag bad honom att släppa tvättställningen. Men han fortsatte att rycka i den. Och jag gav honom många chanser att släppa, men han gav sig aldrig. Och jag blev så otroligt arg så jag ryckte allt vad jag kunde. Men precis så när jag tog i med alla krafter som jag hade, då släppte han tvättställningen. Så att jag föll till marken med full kraft och så fick jag tvättställningen över mig. Och så slog jag i huvudet. Och så började det skjuta i mina öron. Så det enda jag såg, det var mitt samvete som stod och tittade ner på mig. Och sen så såg jag han försvinna. Som att han bara gick upp i rök. Och sen blev allt svart. Och när jag sen väl vaknade efter att ha svimmat, då var jag helt slut i kroppen. Jag kunde inte resa mig upp. Vi gick inte. Det gick inte att skjuta tvättställningen åt sidan. Jag var fast. Och där låg jag fast ända till nästa morgon. Innan det var någon som gick förbi och kunde hjälpa mig. Okej, så... Men bara så att jag har förstått allt rätt nu, Junior. Du kan se ditt eget samvete. Din mamma tjatar på dig hela tiden och hon dammsuger när hon är arg. Du skulle på en arbetsintervju. Men det gick åt skogen även fast du är väldigt bra på att le. Du ville äta köttfärs. Men ditt samvete fick dig att spilla köttfärsen över din enda vita tröja. Och du hade inga rena tröjor kvar, så du var tvungen att tvätta en lortig tröja. Och sen gå ut på en gräsmatta för att hänga upp tröjan på en tvättställning så att den skulle torka. Men när du skulle göra det så följde ditt samvete efter och var bara i vägen. Ja, vilket resulterade i att du föll till marken. Ditt samvete försvann. Du kunde inte ta dig upp. Och du kan inte ta ansvar. Jag kan ta ansvar. Resten stämmer väl. Men om jag har förstått det rätt så är du är väldigt traumatiserad av den här tvättställningsolyckan. Och du har nu kunnat se tvättställningar poppa upp i din omgivning som Ja, precis så. Ja. Och det här hände för ett halvår sedan. Och på den tiden så har du hunnit flytta ut. Och du bor nu i en stuga för dig själv uppe på ett berg. Ja, jag kände att jag inte kunde bo kvar hemma hos mamma eftersom jag mådde för dåligt av att höra henne gnälla på mig hela tiden. Jo. Men om det nu är som du säger att du kan se tvättställningar på olika ställen och att du skräms av det. Jag tänker bara, är det då verkligen en bra idé att bo långt ifrån civilisationen mitt ute i skogen på ett berg?
Nej, men det kostar mig ingenting att bo i den stugan, för den finns där för alla, så vem som helst får övernatta där. Ja, jag förstår. Och på det här halvåret så har du ju faktiskt lyckats skaffa dig ett jobb på ICA. Ja, Det är väl jättebra nyheter. Känns det som att du i alla fall börjar ta ansvar för ditt liv. jag har alltid tagit ansvar. Men ja, det är väl bra. Men Jo, alltså jobbet är bra. Jag trivs för det mesta, men ibland så vet jag inte riktigt hur jag ska hantera vissa situationer. Behöver du en plastkasse för att få med dig allt? Varför skulle jag vilja det? Nej, jag tänkte att det... Och då föreslår du en plastpåse före en papperspåse. Ja, det var väl det första jag kom att tänka på bara. Plast är väl mer vanligt att man köper före papper. Jo, jag förstår. Så bara för att det är mer vanligt att vilja förstöra naturen så tycker du det är okej? Nej, det var inte alls... Och är det verkligen så bra att uppmana folk om att köpa till extra påsar ifall du ser att det blir mycket att bära? Ja, då får jag väl stå med ett kast i så fall. Ja, du har helt rätt. Så nej, jag tänker inte köpa till en extra plastpåse. Okej, så en papperskasse då? Ja, en papperskasse är betydligt mycket mer miljövänligt. Men ändå inte så bra för naturen. Och vad sa jag om att be folk köpa till påsar? Jag får väl stå med ett kast i så fall om jag har köpt massa varor som jag inte kan bära och sen inte köpt någon påse. Ja, jo. Och förresten så har jag med mig min tygkasse. Okej. Då blir det 160 kronor. Kvitto? Men nej! märkligt. Men du har inte sett till ditt samvete sedan den här tvättställningsolyckan? Nej, jag hade inte sett honom på jättelänge. Det var så skönt att han bara hade försvunnit. Det var som ett nytt kapitel av mitt liv som hade öppnats. Men för en vecka sedan så dök han upp igen. David, vad var koden för potatisen igen? 3652. Det funkar inte. Och du testar att ta ansvar. Testa 4728. Men han har bara dykt upp på jobbet, eller? Nej, han började dyka upp överallt. På jobbet. På vägen till jobbet. Hemma. Junior, är det okej?
Mår du bra? Ja, jag mår bra. Jag mår bra. Ja. Men hur tar du dig till jobbet varje morgon då? Jag har en cykel. Cykel, men du bor ju mitt ute i ingenstans. Hur långt det tar det att cykla? 2,5 timme. Åh herregud. Du har inte råd att flytta till en lägenhet lite närmare jobbet? Jo, det kanske jag har. Men det är så jobbigt att ta tag i. Dessutom så sparar du ju pengar på att inte betala någon hyra. Jo. Men som jag ser det så kommer du aldrig må bra av att bo så långt ifrån andra människor. Ja, du säger ju själv att du ser saker som egentligen inte är där. Du måste ju ta på ditt psyke att hela tiden vara ensam. Drömmer du inte om ett annat liv? Ett liv utan ditt samvete. Ett liv utan alla tvättställningar. Ett liv där du är frisk och mår bra. Jo. Men jag vet inte om det kommer gå att lösa. Om jag nu är galen. Kommer jag verkligen kunna bli frisk igen då? Men det är klart att du kan. Det är klart att du kan bli frisk igen. Allt du behöver göra är att... Jag fick ett samtal här. Men jag ser nu att vår tid tyvärr har runnit över. Och ja, och jag ser också att nästa tid är om en månad ungefär. Men jag kanske kan se om vi kan träffas lite innan dess. Låter det bra? Så ja. Men jag kollar vidare på det. Så hör jag av mig om du kan få en tidigare tid. Okej. Mm. Du kan få en kram innan du går.
Det där gick riktigt bra. Äntligen börjat ta lite ansvar och försöka ta tag i ditt liv. Du har flyttat ut, skaffat ett jobb. Och du börjar gå som psykolog. Vad är det med det? Du tappar rösten efter att ha varit hos han Claes Olsson hela dagen. Du har säkert inte pratat med någon annan än dig själv på flera veckor. Och du klandrar mig? Det är för fan ditt fel att det är så här. Om du inte fanns så hade jag aldrig blivit så här. Skyll inte det här på någon annan än dig själv, Junior. Du säger att det är mitt fel, men vem är egentligen jag? Det är ju du. Det är du som har skapat mig. Men det var aldrig meningen att skapa dig. Ouch. Det kändes. Om jag bara visste ett sätt att kunna bli av med dig så hade jag gjort det. Men kom igen nu. Varför så hatisk mot mig? Tvättställningen också här. Vet du hur länge jag låg i den där tvättställningen efter att du försvann? Jag låg där säkert över 15 timmar. Jag spenderade hela natten under den där dödsfällan. Jag vet. Jag är ju du. Jag är ju ditt samvete. Och anledningen till att du hamnade där från första början var för att du inte kunde ta något ansvar. Och när du väl försökte ta ansvar, då var det för sent. Men jag tar visst ansvar! Alltså, om du nu tar ansvar, hur kommer det sig då att du har hamnat i den här situationen? Hur kan det gått så pass långt att du kan se ditt eget samvete och tvättställningar? Vilken annan person i hela världen är rädd för tvättställningar? Käften! Inte ett ord till från dig! Vadå? Det är inte direkt så att du kommer kunna bli av med mig. Det är precis vad jag tänker göra. Vadå? Jag tänker bli av med dig en gång för alla. Jag tänker sticka långt härifrån där inte ens du kan följa mig. Du kan inte fly från dina problem. De kommer alltid förfölja dig om du inte tar tag i dem. Vi får väl se! Junior! Junior, stanna! Junior! Han inte fly från mig! Jag hittar dig alltid! Junior! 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 Junior, stanna! Junior, du mår inte bra. Möt dina problem istället, stöt inte bort dem. Jag mår visst bra! Det enda som förstör mitt liv just nu, det är du! Du vet att det inte är sant, Junior. Jag är en del av dig. Jag vet att du har haft en svår uppväxt. Och jag vet också hur jobbigt du tyckte det var att sitta ensam hela dagarna medan dina före detta vänner de utbildade sig och skaffade familj. Snälla, lämna mig i fred! Och jag vet också hur jobbigt du tyckte det var att du alltid bråkade med mamma. Och att det var för att du aldrig kunde ta tag i något som var orsaken till att ni bråkade. Försvinn! Men det är inte för sent för dig, Junior.
Möt dina problem och fly inte från dem. Lämna mig i fred! Är det okej? Claes, vad är du här? Jag kollade upp din adress och var på väg hem till dig för att prata. Hem till mig? Varför då? Jo, man kan säga att jag ser mig själv i dig. Ja, okej. Men vad gjorde du på marken? Trillade du med cykeln eller? Ja, det ser ut som det. Är det okej? Ja, jo, jag är okej. Jag har nog inte skadat mig så värst mycket. Nej, alltså... Mår du bra? Ja, jag mår bra. Mår du bra? Ja, varför skulle jag inte må bra? Nej, jag mår inte bra. Jag mår inte alls bra. Allt går bara fel. Jag känner mig alltid ensam. Jag har inga vänner. Den enda personen jag pratar med, det är mig själv. Och jag hatar att jag alltid såg till att jag och mamma bråkade. Och jag hatar att jag aldrig kan ta tag i något. Jag hatar att jag alltid skyller mina problem på något annat. Och jag hatar att jag aldrig kan ta ansvar. Men Junior... Du kanske inte alltid har tagit ansvar tidigare i livet, men du gör det nu. Det senaste halvåret då har du har flyttat ut. Du har skaffat ett jobb. Och du har skaffat hjälp. Jag känner mig så misslyckad som behövde skaffa hjälp. Jag skulle aldrig behövt hamna i den här situationen. Du ska aldrig känna att du är misslyckad för att du behöver hjälp. Det som har hänt, det har skadat dig. Det är okej att söka hjälp. Alla människor behöver hjälp någon gång ibland. Man klarar sig inte alltid själv. Och du måste acceptera det. Men Och även fast du tar ansvar nu så tror jag fortfarande inte att du kan inse det. För i hela ditt liv har du fått höra att du inte kan ta ansvar och det har skadat dig. Det har sårat dig. Men lyssna på mig nu, Junior. Du tar ansvar nu.
Ska du? Jag måste ta itu med mig själv. Hur ska du göra det? Genom att avsluta det jag inte klarade av att göra. Jag ville bara hänga tvätt. Jag hängde tvätt. Skål då! Det var fint det här. Där satt den. Tänk att vi skulle komma överens allihopa ändå. Ja, Ner i spat, ner. härligt tillsammans.